Det verkar som om herr Gustav Klingelman och jag har helt olika uppfattningar om vad demokrati är. Ja, det kan ju så vara. Men det är ju ändå vi män som har utbildning och erfarenhet och kan bedöma vad demokrati är. Men jag tänker att det skulle kunna bli lite mer rättvisa på alla håll. Och bättre lagar för kvinnor och barn. För rättfärdighets skull. Demokratin för mig innebär att alla ska få sin röst hörd. All makt utgår ifrån folket. Och det tycker jag det stämmer väldigt väl. Demokrati är bra om folk respekterar regler. Och den är inte bra om folk respekterar inte regler. Jag tycker demokrati är väldigt bra, väldigt behövligt i dagens samhälle. För jag tycker ändå att flera människor kan göra bättre beslut än en ensam människa. Ja, det är ju att vi kan få säga vad vi tycker och yttra oss i de flesta frågor. Demokrati för mig innebär att allas röst ska kunna ha möjlighet att göras hörd. Det är inte alltid man får vara med och bestämma, eller vara med och bestämma får man, men det är inte alltid man får bestämma. Men att ens röst ska göras hörd, att alla ska ha möjlighet att delta i det offentliga samtalet, det är viktigt för mig. Corona, pandemin tycker jag har påverkat jättemycket, att folk inte har kunnat gå ut på samma sätt och demonstrera liksom och prata högt, skrika, visa tydligt i grupp att det har varit en utmaning att göra det på internet helt enkelt. Man har inte haft samma förutsättning. Demokrati är inte självklarhet utan något som vi behöver försvara. Vi alla får bestämma vilka som får styra, men vi behöver vara extra kloka när vi gör vårt val